Och här sitter jag med Erik Saades föräldrar. Det är Walid och det är Malene. Malene, jag råkar veta att du älskar Let's Dance. Och du älskar ju förstås också Erik. Hur känns det att få ihop de här två? Det känns helt fantastiskt. Jag har tjatat länge att han ska vara med i Let's Dance. Och äntligen. Gör han som mamma säger. Äntligen, ja. Vad härligt. Walid, du kanske inte älskar Let's Dance, men du älskar Erik. Hur känns det nu när han ska dansa för er två ikväll? Det är jättebra, alltså, att det är bra hyllning till oss. Alltså, det känns jättefint och stort. Och jag älskar dig, Erik. Ja, du hör Erik. Nu är det du som ska ta över showen. Jag valt att dedikera dansen till mamma och pappa för att deras historia är så fin nu i efterhand. Hej gubben! De har ju varit ihop en gång sedan de skilt sig och det var en jobbig skilsmässa. Men sen så har de blivit vänner igen och det betyder jättemycket för mig. För familj är det viktigaste som finns för mig. Tjena! Hej! Hur är läget? Det är bra, det är bra. Jag ska berätta en liten grej för er. Och det är att jag ska göra en dans som jag kommer tillägna till er båda. Oj. Spännande. Det är egentligen deras resa där kärleken då övervinner allt i slutändan. Och framförallt kärleken till sina barn som har varit så viktig för mig. Det jag vill liksom hylla nu är att ni två är vänner idag på ett sätt som säkert är ganska unikt. Så jag ska försöka gestalta det. Jag ska bara skaffa lite större mage, pappa. Att Erik ska dansa för oss är underbart. Jag blir rörd, för han betyder ju massor för mig. Sen tar jag tag i dig, sen slår du. Det här kommer vara en spegling av att kärlek faktiskt kan vara kaos, men också kärlek. Och sen gemensamt upp. För att få in rätt känsla så är det väldigt viktigt att vi släpper på allt. Känn varenda steg ut i fingertopparna. Jag är verkligen den. Hopp! Tack mamma och pappa. Den här dansen är för er. För er kärlek kommer alltid att betyda allt. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me. Först och främst Anns ord. Ja, men alltså Erik, jag tror dina föräldrar är så otroligt stolta över dig, det du gjorde. Kärlek har otroligt mycket nyanser och precis på samma sätt så gestaltade du det med din kropp i allt det du gjorde. När du ville visa någon smärta så såg man det med styrka och du var lika fin i de här små, små nyanserna. Så ett stort tack, mycket bra. Dermot. Ja, det här var inte en dans man förväntade sig se vecka 5 i Let's Dance. Jag hade förväntat mig att betala stora pengar och se det på en scen med en danskomponerad någonstans. Det var så vackert. Och som antar de här små rörelserna. Och den intention i varenda lilla detalj och känsla i varje steg du tog. Mamma, pappa, ni måste vara superstolta. Det var grymt. Tack.
Tony? Det enda jag kan säga är jag trodde jag skulle aldrig stå upp för Erik Saade, men det gör jag. Ja, det där blir ett mysterium. Vi får höra varför. Nu stod han upp för det i alla fall. Och det gjorde han med besked. Och Dermot ska tydligen spara pengar för att han inte ska köpa en biljett. Jag tror aldrig jag skulle få Tony att stå upp. Nej. Bra, vi slutar med de orden. Tack snälla. Vill du ha mer Erik i tävlingen, ring 099-414-01 eller smsa Erik till 72-400. Där, syrlig kommentar Erik. Men viktigast av allt, hur kändes det att dansa för mamma och pappa ikväll? Det kändes fint för det första att de är här. De bor ju inte i Stockholm. Så vi ses ju inte allt för ofta. Så bara det gjorde mig lite extra nervös. Och sen att vi någonstans gestaltar en resa som börjar med kärlek och lite kaotiskt. Men som alltid slutar med kärlek, som alltid vinner. Kändes jättefint liksom. Ja, det var verkligen jättefint. Och ska vi kolla om ni får fina poäng också, Björn? Dermot Clemenger. Så bra. Nio. Ja. Ann Wilson. Nio. Och Tony Irving. Tio. Där är den. Säsongens första tia. 25 poäng förra veckan, 28 poäng nu, Erik och Katja. Grattis. Tack så jättemycket. Nu kan jag få fortsätta sätta sig fel. Gör det. Om ni där hemma vill fortsätta se Erik och Katja i ert favoritprogram, då vet ni vad jag ska göra. Ring och rösta eller skicka sms. Och vet ni vad, när vi är tillbaka, då ska också Marcus ut och dansa och han ska hylla sin mamma. Och Lisa Ajax, hon ska dansa för en mjuk, gullig och hårig kille som älskar blöta pussar och blir kliad på magen. Och han kan dessutom sitta på kommando. Jag talar naturligtvis om Lisas pojkvän Max. Underbart att du är här. Och så vaktar du Lisas hund Louise. Ja, så gulligt. Man smälter ju. Vi ses efter pausen. Åh, så söt.